Varmt välkomna till en ny video här på kanalen. Idag ska jag dela med mig av 10 saker du aldrig bör göra inne på ett flygplan. Mila Blomqvist ska på dagens shoutout och jag vill veta, när ni tittar på den här videon, vad är klockan exakt just nu? Kommentera det nere i kommentarsfältet så ses vi där efter videon är slut. Jag vill också bara säga att jag har en till YouTube-kanal, den heter Mordkanalen, och på den kan du finna en hel del, eller enbart, True crime från hela världen. Kolla in den kanalen, den är länkad ner i beskrivningen. Men med detta sagt så ska vi lära oss en hel del kring vad vi inte bör göra i vår kommande flygning. Varsågoda. Visste ni att vissa flygbolag har faktiskt en dresscode? Alltså du måste vara okej klädd för att kunna kliva ombord vissa flygbolag. Jag tror att vissa kanske inte ens bryr sig så länge du betalar på biljetter. Men många flygbolag tycker ändå att det är viktigt att man är representabel. Du kan liksom inte komma och vara lortig, skitig, lukta, alltså stinka från alla håll och kanter. Alltså du kan liksom inte ha massa håliga kläder. Alltså, det är liksom en sak att ha liksom slitna jeans med lite hål i, versus att ha helt trasiga kläder som stinker, kanske fyllda av urin. Det är liksom inte acceptabelt. Dessutom kan du heller inte ha för utmanande kläder, liksom för lite kläder på dig. Alltså en man kommer in med speedo, så det är liksom inte acceptabelt, eller en kvinna under kläder. Så det finns vissa regler och det kan man liksom, ja, det gäller kanske bara ha sunt förnuft så löser det där sig. Men vissa kanske har en speciell stil och det kan vara bra att tänka på det, att det finns vissa regler på olika flygbolag. Hej! Du vill ha extra tur i vardagen? Självklart vill du ha det. Det enda du behöver göra, tumma upp på dagens video. Då kommer du se vad som kommer att ske. Du kommer få extra vardagslycka. Missa inte den här chansen, för vad händer om du inte tummar upp? Jag tror att de flesta känner till att bara för att du slår av flygplansläget så kommer inte flygplanet att krascha. Men det är fortfarande en sak du inte bör göra inne på flygningen. Alltså slå av flygplansläget. För anledningen till det är att när du slår av flygplansläget kommer din telefon eller iPad börja söka sig efter en signal genom ett system. Och det är för att hitta mottagning. Och om alla skulle göra det i flyget så skulle det eventuellt kunna störa signalerna och systemet inne i flyga, alltså flygkabinen där piloterna sitter och försöker ha kommunikation och ja, men hela det köret. Så det kan faktiskt, det har hänt att telefoner har stört signalerna. Så att slå aldrig av flygplansläget. Alltså du behöver inte vara, alltså det, många flygningar har ju till och med wifi, men håll inte på att mixtra med det där flygplansläget. Låt det bara vara på tills du är klar med din flygning. Svårare än så är det inte. Okej, nästa punkt är riktigt sjuk. Alltså ni ska aldrig, ni där ute, hacka aldrig ljudsystemet in i ett flygplan. Alltså förra året, år 2022 i september, så var det en känd skådespelare, Colin, som satt på en flygning. Och det var en flygning från en stat till en annan stat i USA. Och under flygningen så fick alla passagerare ett trevligt ljud. Ladies and gentlemen, we realize there is an extremely irritating sound coming over the public announcements. The flight deck is trying to troubleshoot, trying to turn it off. So please be patient with us. We know this is a very odd and odd. Det var någon som hade hackat ljudsystemet och hela besättningen försökte att få kontroll över det här ljudet, men det gick inte så bra. Det lät så här. Hela flygningen fick då alltså passagerarna höra på det här spöklika, liknande ljudet. Väldigt creepy, otrevligt, jobbigt kan man väl minst sagt säga. Så hacka aldrig ett ljudsystem inne på en flygning eller på ett flygplan. Jag tror att man kan hamna i ganska allvarligt trubbel om man blir påkommen. Men det jag kunde finna ut av den här punkten var att den personen som hade gjort det här blev aldrig påkommen. Men för det betyder det inte att ni ska testa. Skräpa för guds skull aldrig ner efter er på en flygning. Och nu snackar vi inte bara ett litet godispapper som råkar falla ut ur fickan. Alltså vissa människor är riktigt groteska. Alltså de har liksom inget, alltså jag vet inte, bara äckelpäckel. Alltså vissa personer har lämnat efter sig en riktig svinstia efter en flygning. Och alltså det har kommit ut en hel del historier från besättningen som har varit tvungen att städa upp det här då. Och de har bland annat hittat smutsiga blöjor, använda kalsonger och underkläder. Alltså
papper som har torkat, ja, diverse delar på kroppen. Alltså det har varit, ja, alltså inte bara mat och skräp och tidningar, det är liksom vanligt, men de här grövre grejerna. Det var bland annat en person som hade kissat i en flaska, eller det är inte bara en person, många personer har gjort det, och det har varit någon typ av kateter på plats som har varit fylld av urin. Alltså diverse saker har flygbesättningen hittat genom åren. Alltså förstår ni hur äckligt det är för de som städar? Alltså snälla, tänk efter. Det är liksom okej, oskyldigt, ni låter droppa ett tuggummipapper på golvet och ni orkar liksom inte ta upp det. Det borde väl vara en grej. Men alltså lämna den här typen av skräp och äckel. Gör inte det. Alltså det finns faktiskt någon annan människa där som kommer måste ta upp det här efter er. Tänk till. Flygbolag tillåter oftast att man får ta med sin ledhund in på självaste flygningen. Och att hunden får vara i närheten. Men det här systemet har folk utnyttjat. Alltså det här är sjukt. Folk har påstått att andra djur också är deras leddjur om de har haft problem med synen och så vidare. Och de har påstått att de här djuren är leddjur precis som att det är en liksom ledhund. Det har varit en ponny, en påfågel, det är ibland grisar som har blivit upptäckta för att vara de här leddjuren. Och det här är då till för att de personer som försöker smuggla in de här djuren på det här sättet, det är för att de ska slippa betala extra för djuren. Att ta in en ponny. Det här kan ju då lätt skapa kalabalik inne på flygningarna. Det blir ju då så lätt kaos. Djur lever för första om ganska mycket. Dessutom kan det komma avföring, urin och sånt. Och vissa kan ju vara rädda för djur. Och djuren ibland kan ju vara svåra att kontrollera. Så det här är ingenting man bör göra. Ta för guds skull inte in djur i flygningarna. Speciellt lite märkligare djur. Det är vissa som har tagit in både spindlar och ormar och så vidare. Men bara ponny. Det var what? När du är i en flygning så ska du verkligen tänka dig för uppe på hög höjd så finns det mycket mindre syre. Även om du kan klara av att andas och leva så kommer du få i dig mindre syre. Och en sak du inte bör göra är att dricka alkohol på en flygning. Om du nu ska dricka alkohol, drick då väldigt, väldigt lite för att du kan lätt bli påverkad. Alltså mer än vanligt. Och det var faktiskt ett fall förra året. En man hade druckit väldigt mycket alkohol och blivit odräglig. Han hade försökt att byta besättningen och hamnade till slut på flygets toalett och blev då inlåst där för att han kunde inte bete sig. När flygplanet hade landat så fördes han bort av poliser. Alltså han var ju verkligen påverkad av alkohol. Han fick 1 år och 8 månaders fängelsestraff på grund av sitt beteende. Så det är ju något att tänka på. Ni ska dricka alkohol inne på flyget. Drick för guds skull väldigt lite för att du kommer bli rejält påverkad. Det är inte ovanligt att man kan bli lite yr och illamående just på grund av att det finns mindre syre uppe i luften. Vi alla förstår att när man sitter på en flygning så är det mycket folk i ett litet utrymme. Och som jag nämnde tidigare så är det mindre syre uppe i luften. Men en sak som ni inte bör göra är att stänga av ventilationen som finns ovan dig. Och ofta så brukar man, eller i alla fall jag är skyldig till det här, att stänga av ventilationen för att det är så kallt. Men gör för guds skull inte det. Vill du andas så rent syre som möjligt, ha då igång ventilationen på max. Ta hellre på din tröja eller gör någonting annat som håller dig varm. Och låt då färskt och rent syre komma ner till dig så du kan andas mindre skräp. Alltså, då andas du i alla fall ny luft istället för att andas samma luft och samma syre som har varit i andras område. Eftersom det är väldigt packat in i en flygning så kan du mycket väl ha igång ventilationen för att få bäst syre som möjligt. Stänger du av det syret så kommer du att få dela resten av syret med de andra. Och mycket bakterier och hostningar och annat. Basilusker flyger runt. Så ha bara det som. Ha det i åtanke helt enkelt. Ha igång ventilationen. Du kanske tänker, jackpot, jag fick fönsterplatsen. Yay, yay, yay. Det kan ju vara en fördel för vissa, men alltså efter jag läste om det här så blev jag rent utav sagt äcklad. Tänk er att det är ganska många som sitter vid fönstret och många tittar ut, lutar sig mot fönstret.
Och det ska du aldrig göra. Alltså fönstret kanske inte ser smutsigt ut, men gud vet hur mycket bakterier som finns på fönstret. Alltså fönstret är kanske inte prioriteten för städarna som städar flygplanet. Alltså, ja, hygienen på fönstret, ja, fönstret kanske torkas någon gång då och då, men det här är en plats där mycket bakterier, baciller, skitskräp, allting samlas. För det första, folk som sitter och nyser och hostar, och så är fönstret i den liksom nivån. Det samlas en del där, och sen många som lutar sig, sover mot fönstret. Alltså all den här geggan och basilusker som andra har får du då på din hud om du lutar fönstret mot, eller om du lutar huvudet mot fönstret, inte om fönstret lutar sig mot ditt huvud. I alla fall, du ska inte luta dig mot fönstret, du ska inte trycka och försöka se utanför fönstret, håll dig undan från fönstret, för att jag tror inte du vill ha akne eller andras bakterier och skit på ansiktet. Avsluta med ett klipp, och det är en kvinna som har, ja, jag antar att hon har gått in på toaletten och tvättat sina trosor, och det här är något du inte bör göra, att då tar de här blöta trosorna och torkar. Jag hoppas att de är tvättade, alltså jag vill liksom inte få något annat scenario upp i huvudet, men hon sitter där och torkar trosorna under ventilationen. Jag sa ha igång ventilationen, men för andningssyfte, inte för att torka trosor. Det är det jag tänkte rekommendera er om där ute. Torka inte trosor under fläkten. Det var allt jag tänkte bjuda på för idag. Jag hoppas att ni har lärt er något nytt i dagens video, och att ni kan hålla er så, alltså håll er i gott skick under flygningen och få in mest möjliga syre och bete er på bästa sätt. Tack för idag. Jag hoppas att ni gillade dagens video. Glöm inte att tumma upp, för det betyder så mycket. Kolla in min andra YouTube-kanal, länk ner i beskrivningen om kanalen. Jag kan även länka till den senaste videon som jag la ut. Och det var liksom en sjuk video. En kvinna blev alltså levandes begravd. Uff. Kolla in den kanalen, och ni är varmt välkomna att följa mig på Instagram också. Valin Lea heter jag där. Men nu är det babblat färdigt för idag. Tusen tack för att ni tittade. Puss puss. Ha det bäst. Hejdå.